Nej, jag tycker det har varit ett jätteroligt projekt och jag tycker inte man ska göra saker för pengar alla gånger, utan man ska göra det för att, ja, för att det är roligt att göra det helt enkelt. För gager är ju ingenting man ska stirra sig blind på. Utan det har varit hemskt roligt att jobba med de här pojkarna. De är roliga och de är skojiga, kanske inte har så mycket pengar, men de är trevliga. Så att jag tycker bara att man ska göra saker på, ja, inte på ekonomisk basis. Mm, ni kan ta lite till höger också. Lite till höger? Ja. Ja, just det här. Ja, och så få upp det med rötterna gärna. Ja, just det. Det är myror här inne. Ja, men det... ja, de kan ni plocka bort en efter en. Jag tycker inte om spindlar. Men det är sånt man får ta när man gör lågbudgetfilmer. Jo, alltså jobba med en så pass professionell och etablerad skådespelerska som Katarina har ju varit jätteintressant. Och inte nog då, för att man märker ju också vad en etablerad skådespelerska kräver av sin regissör. Så de, ja. Vad vill du? Ja, vi kan improvisera. Ni kan ju ta upp några och sen så ser jag var de ligger bäst i trädgården sen. Ja. Alltså, du ska inte ha dem till något speciellt ställe, utan det är bara Henrik, bara lyfta. Ja, lyft mer och prata mindre. Alltså, här är mer myror än vad det var på förra stället. Så tar vi bara stenarna, va? Men den är ju förbannat tung. Så ja. Mattias? Alltså, jag också. Ja. Så går det när man gör låg budget. Vad ska jag bara gå nu? Bara ta dig fram där, ska du se. Herregud. Alltså, Peter, allt ska man behöva be. Premiären. Kan du inte bara... Vad sa du nu för någonting? Nej, jag sa Peter. Och nu när ni bara går iväg med de där stenarna så ska ni se att resten röst. Ah, okay. Katarina, det finns myror på denna. Amatörer. Att jobba med Katarina har ju varit väldigt... det har ju varit en upplevelse. Jag vill ju inte säga religiöst, men i stort sett religiöst. 3-4 cm. Hur går det för er? Jo, det går bra. Det är ungefär... Det är vi 3 cm, va? Ja, ungefär. Och då vill jag till exakt, för det går så när man gör lågbudgetfilm. Nej, skämt åsido. Vi har haft jätteroligt. Och den här filmen, den löser inga livsgåtor, men man kanske har lite roligt. Så en jättetrevlig kväll och jag önskar att jag kunde vara där. Och ha så jättetrevligt.